140 meter under marken här sträcker sig Härsbacka gruvan. Här förvarar man hela 150 miljoner liter olja. 600 meter bakom mig ligger Isätra gruva som förvarade flygfotogenet MC77. Runt dessa anläggningar sträcker sig oljeledningar, schakt och tunnlar bort 2 kilometer till Flaxenviks oljeterminal. Det här är berättelsen om beredskapslagring av olja i gruvor. För att möta upp ett krigshot och säkerställa att vårt samhälle fungerar under kritiska perioder behövs framförhållning och beredskap. Beredskapslagringen var en del av Sveriges neutralitet och planerades efter erfarenheterna under andra världskriget. Tillgång av olja och drivmedel var fundamentalt viktig då förbrukningen av olja ökade i takt med att samhället växte allt fortare i Sverige. För att möta upp dessa krav behövdes det fler och större skyddade oljelager. Att fylla en hela gruva med olja var både en snabb och billig lösning. Planeringen av beredskapslagring av olja skedde redan på 1930-talet och redan runt 1938 fanns det anläggningar i bergrum för oljelagring. Men nu efter kriget behövde man skala upp lagringen avsevärt. Nu behövdes nya idéer och i Sverige finns det en mängd övergivna gruvor. Man började intressera sig för 2 nedlagda gruvor norr om Stockholm, Härsbacka och Isätra gruva, som var för detta fältspatsgruvor vid kusten i Österåkers kommun. Nu hade man möjlighet att lagra avsevärt större volymer. Dessutom var bergrummet redan utsprängt, så denna lösning med att bygga om gruvorna till oljedepå var ett fynd, i alla fall ur ekonomisk synvinkel. Karl-Olof Morfelt och Tor Hagerman utvecklade tekniken för lagring av olja i bergrum. Men det var Harald Edholm på Vattenfalls styrelse som drev detta projekt med att bygga om gruvor för oljelagring. I Härsbacka gruva förvarades 160 000 ton brännolja och strax norr om Härsbacka gruva ligger Isätra gruva som lagrade 60 000 ton flygfotogen MC77. 2 kilometer österut från gruvorna ligger Flaxenviks udde. Här anlöpte fartygen med oljan som sen pumpades upp vidare för lagring. Många för detta beredskapslager av olja i Sverige genomgår idag professionella slutsaneringar och alla spår av tidigare verksamheter är totalt utraderade. Annat är det med Flaxenviks oljedepå. Både infrastruktur och olja finns kvar. Av drygt 12 gruvor i Österåker var Härsbacka den största gruvan med sitt djup på hela 140 meter. Gruvorna i Österåker var så kallade öppna dagbrott och det man bröt huvudsakligen var fältspat som ingår i porslinstillverkning. Den 7 december 1947 kunde man läsa i Dagens Nyheter att Kungliga Vattenfallsstyrelsen hemställt ett förslag att köpa en nedlagd fältspatsgruva i Härsbacka strax norr om Stockholm. Och ombyggnaden till oljedepå skulle bli klar sommaren 1948. Slutkostnaden för etableringen av oljedepå landade på cirka 3 miljoner. Skulle man bygga ett bergrum från början skulle kostnaden landa på cirka 20 miljoner kronor. Härsbacka, Isätra och udden i Flaxenvik köptes av Statens Vattenfallsverk den 14 maj 1947. Ombyggnaden till oljedepå i Härsbacka tog ett drygt år att utföra. Huvudmännen var Statens Vattenfallsverk och Överstyrelsen för ekonomiskt försvar. När väl konverteringen till oljedepå började fick man först bryta loss mängder av is. Man fick även pumpa in sjövatten från havet för att smälta all is längst ner i gruvan på 140 meters djup. Skrotningen av berget utfördes av vana bergs- och gruvarbetare från Gängesberg. Cirka 16 000 kubikmeter fick skrotas då oljan skulle lagras direkt mot berget. Över gruvöppningarna göt man sedan stora betongkupoler som tak. Hur tjocka dessa är framgår inte, men det var ingen fortifikatorisk skyddad anläggning likt den som byggts senare på Resarö.
Maskinrummet och pumprummet sprängdes ut i ett separat större bergrum bredvid gruvan på cirka 40 meters djup. Cirka 25 000 kubikmeter sprängdes ut enbart för denna del och en 40 meter lång spiraltrappa tog personalen ner till maskinrummet. Hiss ner till maskinrummet fanns också. Den 25 december 1948 var anläggningen i Härsbacka klar för drift. Reservkraften installerades något senare för att möta upp krigsvaran som man beskrev det. Men mer om moderniseringen strax. Ett 130 meter djupt och 26 cm brett hål borrades och blev det största hål som svenska Demantborrnings AB borrat. När gruvan blir rensad och klar fylls den med sjövatten från Östersjön för att sen fyllas på med olja ovanifrån och samtidigt pumpa ut lika mycket vatten. Både Härsbacka och Isätra var en så kallad rörlig vattenbäddsanläggning där oljeprodukten låg ovanpå vattenytan. Det går två stycken rörledningar eller så kallade pipelines från oljehamnen i Flaxenvik till gruvorna. Dels i en 12-tums oljeledning samt en 10-tums vattenledning. Dessa rör grävdes ner i ledningsgravar, schakt och även i tunnlar där det krävdes. 300 kubikmeter per timme kunde transporteras i oljeledningen och det tog 2 dygn för att fylla upp eller tömma ett fartyg på 15 ton och 3,5 dygn för en 25-tonare. Oljans temperatur i berget låg på cirka 15 grader och var då för tjockflytande för att kunna transporteras, så man värmde upp oljan till cirka 35 grader vid tappningen. Dessutom fanns det en 400 meter lång kopparrörslinga i oljesjön för uppvärmning vid behov. Med ett djup på 133 meter, 40 meter brett och cirka 200 meter lång blev Härsbackas totala maxkapacitet 200 000 kubikmeter. Gruvans geometri är inte exakt dokumenterad och väldigt komplex och kapaciteten blir väldigt svår att kalkylera. Men Härsbacka var Sveriges största oljedepå under många år och förmodligen helt unik i världen. Härsbacka hade 2 stycken kupoltak, varav under det stora taket fanns en balkong högst upp där man kunde blicka ut mot den stora oljesjön som var cirka 2000 kvadratmeter stor, det vill säga 10 gånger större jämfört med den oljesjön som finns i Ytterby gruva. Runt slutet av 50-talet skedde en modernisering av olika slag. Bland annat installerades ett kamerabaserat övervakningssystem och ett lokalt telefonsystem mellan anläggningarna. Under 50- och 60-talet gick anläggningen på högfart och driften pågick i 3 skift. Och att få ner driftskostnaden installerade man fjärrstyrning av uttaget av oljan samt automatiserade uppvärmningen. Dessutom vill man övervaka maskinrummet då oljeläckage tidigare har förekommit. Och övervakningen skulle ske både med nivåvakter och kameraövervakning. Nya pumpar och reservkraft installerades, men inget av den gamla utrustningen slängdes. I en annons i Dagens Nyheter kan man läsa att Kungliga Vattenfallsstyrelsen sålde ut de gamla motorerna och pumparna. Ovanpå Härsbacka oljedepå finns ett kontor där även nedgången till maskin- och pumprummet fanns. Dessutom ett antal nivåhus och en personalbostad. Ett antal verkstadsbyggnader har tillkommit på senare tid efter avvecklingen. Ja, man kan ju undra vad all brännolja skulle lagras för. Jo, den skulle transporteras med båt till Västerås ångkraftverk. Härsbacka oljedepå var alltså ett buffertlager eller så kallad huvudupplagsplats till ångkraftverket i Västerås som var ett reservkraftverk och ett av Sveriges största kraftverk som kunde förse både Stockholm och Göteborg med ström. Kraftverket kunde startas upp på endast 20 minuter och kunde snabbt måtta på ström vid förbrukningstoppar. Då befinner vi oss i tunneln som går från vägen från Isätra gruvhål och den här sträcker sig cirka 250 meter. Thank you.
Ja, just idag är det för mycket vatten för att vi ska kunna nå slutet av tunneln. Men längst där borta fortsätter oljeledningen i en rörkulvert och ett schakt med stege upp till ytan tar vid. Man ser utgången där borta. Det är ungefär 250 meter. Ja, nu har vi inte kommit fram ända till vägen, men vi har cirka 20 meter kvar. Oljehamnen i Flaxenvik ligger cirka en mil norr om Åkersberga vid Roslagskusten. Och det var här man lossade all olja till gruvorna för lagring. Distributionen från Härsbacka skedde primärt med båt och med lastbil från Isättra-depån. Vid intag av oljan utnyttjade man fartygens pumpsystem för att transportera oljan och bränslet till lagringen i gruvorna. Och vid uttag fanns det tre stycken oljepumpar i Härsbackas gruva och en pump i Isättras gruva. För att reglera vattennivån i gruvorna fanns det vattenpumpar i hamnen. Vid intag av oljan behövdes ingen personal i gruvan, men vid uttag av oljan krävde det bemanning i gruvan för övervakning av pumpar och värmeanläggningar. Transportledningen går mestadels längs med den södra sidan av Flaxenviksvägen och är nedgrävd i en rörkulvert, vilket syns tydligt på flygbilder från 60-talet. Som jag nämnde finns även två stycken tunnlar, varav den ena uppe vid Isättra och Härsbacka och den andra cirka 1,5 km mot hamnen. Storleken på oljeröret var 12 tum och vattenröret var 10 tum. De fartyg som kom var bland annat Britte Esk från England, HMS Oljaren, Eldaren och Brännaren samt fartyget Tärntank. Cirka 5000 fartyg anlöpte Flaxenvik under de drygt 30 åren oljedepån var i drift. De flesta incidenterna förblir hemliga då driftsrapporterna fortfarande är under sekretess. Men ett par händelser finns att läsa i Dagens Nyheter. I maj 1975 så gick det brittiska tankfartyget Britte Esk ut och släppte olja efter en tankrengöring utanför Flaxenvik och kletade ner stränderna norr om hamnen. I januari 1971 gick tankfartyget Tärntank på grund utanför Stora Högarn och fartyget var på väg från Västerås och på väg till Flaxenvik för att lasta olja. 1969 gick London Harmony på grund och läckte ut en stor mängd olja, vilket kostade cirka 300 000 kronor för att sanera. Isättra gruva, som ibland uttalas Isättra, var den näst största gruvan i Österåker. Fältspat spröts till lika här också. Gruvan ligger cirka 600 meter norr om Härsbacka och är grannen med bostadsområdet Skärgårdstad. Gruvan köptes upp samtidigt som Härsbacka och udden i Flaxenvik, men planeringen och konverteringen skedde något år senare. Huvudmannen för Isättra-depån var också Överstyrelsen för ekonomiskt försvar, som senare blev Överstyrelsen för civil beredskap och som idag heter MSB. Innehållet i gruvan disponerades dock av marinen och som beredskapslager. Anläggningen var aktiv mellan 1948 och 1978. Flygbränslet intogs vid Flaxenviks oljehamn och man använde samma ledningsnät som brännoljan som transporterades till Härsbacka gruva. Ledningen till Isättra fortsattes därefter i marken samt i kulvertar och tunnlar genom Härsbacka och Isättra för att slutligen nå gruvschaktet. Här ser vi då ingången till tunneln som går bort till gruvschaktet då, där man förvarade oljan här.
Det var flygfotogenet MC-77 som lagrades åt marinen och enligt vissa källor distribueras flygbränslet till flygfotiljen F-16 i Uppsala. Lagringskapaciteten var 60 000 kubikmeter, ungefär samma mängd som i Ytterbygruva. Distributionen skedde med tankbilar efter lagringen i berget. Lokalvägarna vid den här tiden var i dåligt skick och det fanns bara en väg till dessa anläggningar som gick via Margretelund. Den nuvarande Isätravägen som går till Skärgårdstad byggdes primärt för att underlätta lastbilstransporterna till Härsbacka och Isätra oljedepå. Omslagsbilden på tidningen är vid länspumpningen inför ombyggnaden i Isätra. Entreprenaden utfördes såklart av Svenska Väg AB och man fick även här skrota berget och stänga av en hel del orter. En tunnel byggdes också till Isätravägen och till Härsbacka. Totalkostnaden för konverteringen i Isätra låg på cirka 1,5 miljon kronor. Även här byggdes det en betongkupol över gruvöppningen. Elcentralen och kontrollrummet byggdes invid huvudingången vid Isätravägen in i berget. Pumprummet låg nästan längst in precis vid gruvschaktet, cirka 80 meter från ingången. En nödutgång byggdes cirka 40 meter in i tunneln, men ingen fortifikatorisk byggnadsteknik är utförd likt den i Ytterbygruva. Anläggningen i Isätra fick även besök från USA på 50-talet som ville köpa patenten av oljelagringsmetoden av Edholm. Ett miljonkontrakt upprättades och den svensk-amerikanska affärsmannen Henrik Mannefrid fick rätten att sälja den här lagringsmetoden utomlands. Det som förvånar mig när vi är i Isätra gruva här, oljeförvaring, att det luktar fortfarande en hel del drivmedel till skillnad från Ytterbygruva. Där luktar det faktiskt inte så mycket. Badrummet, en dusch, pissoar. De ljusa stenarna som man ser, det är ju spår av fältspat och det är precis det man bröt här. Isätra gruva var ett öppet schakt och här ser man själva sprängmanteln. Man ser korrosionen här. Under den här delen så har vi själva oljeförvaringen. Så att här nere i gruvschaktet och som idag är vattenfyllt. Ett antal av de här tornen står också på plats här. Och det är kontrolltorn där man mätte nivåerna på oljan och vatten. Självklart fanns det även en nödutgång till den här anläggningen och den här delen finns ju fortfarande kvar, alltså själva delen på ytan. Sen vet jag inte om man kan gå in och titta här. Vi ska ge ett försök såklart. Men här ser man i alla fall nödutgångens konstruktion på utsidan. Ja, det här är då nödutgångs. Stegen då står vi mitt i schaktet här, det ser ut där. Ja, vi går ner i nödutgången och kollar. Thank you.
här borta, där, vi ska zooma in sen. Man ser att, och man hör också, och det blåser luft. Så att här är då slutet på den tunneln vi såg in i tidigare som är vattenfylld. Ja, den här är ju också vattenfylld. Så att, och sen in här någonstans, det är svårt att veta. Vi ska kolla på ritning så... Det här lyser nu, det är ju slutet på den tunneldelen som vi såg i början som är vattenfyllda, och det ser ni här också. Och sen bort hit någonstans antar jag då är gruvschaktet. Lite svårt att se, men ja, allting är vattenfyllt och vi går inte längre ner än så här. Ja, det märks att den här anläggningen var mer civil än den Ytterby. Man ser ju helt klart på dörrar och konstruktioner att det är en helt annan standard. Det kan ju bero på att det är en annan tidsepok i och för sig. –1983 yrkade Överstyrelsen för ekonomiskt försvar att det var nödvändigt att minska beredskapslagen av olja med 25%. Skälen till detta var konjunkturförändringar, minskad förbrukning samt angreppen av bakterier på flygbränslet som bildas vid längre förvaring i oinklädda bergrum. Man hävdade också att brännoljan i de oinklädda bergrummen hade drabbats av vattenupptagning. 1987 beslöt riksdagen att staten inte ska hålla ett beredskapslager för kriser i fredstid. 25% av lagren skulle säljas av, vilket motsvarar 1,5 miljoner kubikmeter, och man skulle då dra in 2 miljarder kronor. Dessa pengar skulle Socialstyrelsen ta hand om för att bygga upp ett beredskapslager av medicin. Oljeverksamheten upphörde 1980 i Härsbacka och tömdes under åren 1984-1985. 1988 fattades ett beslut om total avveckling och 1989 såldes gruvan till en privat aktör. Sedan 1994 har en mängd olika miljöutredningar och undersökningar skett. Gruvan blev helt fylld med grundvatten 1997. Isätra gruva tömdes 1978 och ansågs då också vara gasfri. 1983 utfördes en till sanering och 15 november 1984 hade Vattenfall sanerat färdigt Isätra gruva efter ett års sanering och överlämnades till Överstyrelsen för ekonomiskt försvar. Saneringen var besvärlig och stora risker fanns att förorena grundvattnet. Man satte även stängsel runt omkring anläggningen och väntade på att gruvschaktet och tunnlarna skulle fyllas upp med grundvatten. Gruvan blev helt fylld med vatten 1987. 1999 lämnade ägaren till Härsbacka och Isätra gruva in en ansökan om att tömma gruvorna på vatten för att fylla dessa med avfall. Det var miljöfarligt byggavfall från etableringen av Sickla och Hammarby sjöstad som skulle dumpas i gruvorna. Ett samrådsmöte hölls i september 1999 och protesterna blev massiva från boenden som dessutom blev uppbackade av kommunalrådet som inte ville ha en giftskandal likt den i Hallandsåsen. Ett sista försök med att fylla gruvorna med icke-miljöfarligt avfall blev inte heller aktuellt. Idéer om att använda gruvorna som värmemagasiner och dykcenter övergavs också. Förvaringen av flygbränslet MC-77 i Ytterby gruva började att bygga 1953 av Kungliga fortifikationsförvaltningen och blev klar 1960. Denna anläggning var byggd med ett fortifikatoriskt skydd och var utrustad med stötvågsskydd och en rejäl nödutgång. Dessutom sprängdes ut en tunnel på hela 600 meter mellan gruvan och oljehamnen. Sprängmanteln var avsevärt tjockare i Ytterby än i både Härsbacka och Isätra. Ytterby byggdes av erfarenheterna och lärdomarna från etableringarna i Härsbacka och Isätra. I Härsbacka har det förvarats olika typer av tjockolja. Det finns även uppgifter att olja med hög densitet, alltså nästan vattnets densitet, har förvarats på 70-talet. Vilket innebär att den kan ha sjunkit ner i djupet och fastnat i håligheter i berget. Enligt Kemaktas miljöriskbedömning finns det betydande mängder av olja kvar i gruvan. Ett scenario är att det finns cirka 1,5 miljoner kilo kvar och då kommer det ta cirka 350 år för att all olja ska vara sanerad.
Markföroreningar har upptäckts också i samband med schakten in till transportledningen, men ingen miljöinventering är genomförd i rörledningar och tunnlar. Grundvattnet i Isätra gruva är påverkat av den tidiga lagringen av flygbränslet MC77. Halter av föroreningar av bensen överstiger hela 3-22 gånger hälsoriktvärdena. Men Kemacta anser att det inte finns några betydande rester av drivmedel kvar i gruvan, vilket man baserar från en 40 år gammal statusrapport från Vattenfall. Och inga åtgärdsbehov föreligger idag. Österåkers kommun växer och bostäder byggs runt gruvorna. Infrastruktur ska byggas och fler människor flytta hit. Detta innebär förhoppningsvis att man påskyndar en total avveckling av den gamla infrastrukturen från kalla kriget och att en gång för alla se till att den sista droppen olja är väck. Hur mycket olja som finns kvar här i Härsbacka gruva, det vet nog bara Gud och möjligtvis SGU. Som alltid, tack för att ni tittade, så ses vi snart igen.